Det här var konstigt. Det var liksom en... Ska ni få en ögonblicksbild här på Peter, får ni se hur förutsättningarna ser ut här uppe egentligen. Här är datorn, den är fullständigt dränkt. Jag är så fascinerad över att den fungerar fortfarande. Men så kan det vara. Vi hoppas på det bästa. Och nu tar vi torka oss och så kanske ni kan kolla på lite highlights eventuellt. I paus här. Gör det. Vi gör så. Så hörs vi. Oh, herre Jesus. Det är som man, tänker. Jag tänkte först att egentligen skulle du ha suttit från början så du hade fått vara fri närmare allting. Det blir inte så mycket bra. Då kommer du tajtare emot när du blåser på sidan liksom. Ja, just det. Ska vi ta... Jag tror att det regnar inte så farligt nu eller? Inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel! Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ska Lindsmyr leta efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av fotbollsvärld. Inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel! Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah, det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av fotbollsvärld. Inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel! Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah,
det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ska Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av väl inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel. Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah, det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av väl inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel. Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah, det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ska Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av väl inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel. Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah, det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ska Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också. Det är ett bra försök av väl inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel. Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Det är ju inte tokigt alls det där. Alltså situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ska Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Jag tror det var nära på att det hade lyckats också.
Och det är ett bra försök av väl inte stort på samma sätt som det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel! Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Nej. Ah, det är ju inte tokigt alls det där. Alltså, situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Tror det var nära på att... Jag drar på ljud när vi är riggade och klara och redo. Men de får ju ändå springa dem, så det spela fotboll går ju okej i det här vädret. Det kommer ju bli lite en dramatisk kamp. De är ju vilsamt på visen. Ja. Då drar jag på ljudet nu och börjar prata lite. Då så, varmt välkomna tillbaka till den andra halvleken. Snart rullar det igång. Det är nu det ska avgöras. 1-1 ställningen alltså mellan hemmalaget Rödklädda Vigbyholm mot Vitklädda Bollnäs. Totalställning 4-4. Så det är en spännande upplösning vi har framför oss här på ett... just nu regnfritt men väldigt blåsigt och kylslaget Häganäs IP här i Täby strax norr om Stockholm.